på bollen. Söker han vänsterskott och han skjuter. Tobias Johansson får göra ett första. Det är riktigt. Ja, det skottet ska han pröva fler gånger här i eftermiddag. För det där är riktigt. Bollen över på högerkanten. Spelen. Spelar in på Jakob som skjuter. Och ganska lurigt hur bollen ändrar riktning via en... Det tycker jag, vågar sticka in bollar och lyfta in den. Här har vi en fin spelvändning där som Adrian ut på. Adrian tappar bollen. Taha Ayari. Han avancerar framåt, han går själv. Nu spelar han till Pittas. Och Pittas tar kanske en eller två. Läge där Tajari slår bollen. Driver med fart. Men då har både Selina och Pittas på samma yta. Där vill ta in Pittas mellan. Går själv. Saletros skjuter. Räddning en gång. Och nästa då. Ja, den fångar han också in. Även om han såg ut att hamna ganska långt ifrån bollen på returen, Johansson. Men han spelar bra här i första hand. Ja, verkligen. Många fina ingripande. Kommer Saletros gå hela vägen även om skottet upp. Saletros trycker in den på någon meter utanför. Min känsla är att han försöker sätta den på mål. Ja, det är min också. Och det där är ingen dum variant. Bra bollbana, hårt slagen frisback och sen attack. Saletros hörna, den skarvas! Och det är nära för Taha Ayari vid bortre. Dimper ner framför fötterna. Ja, framförallt det som möjliggör chansen är ju den här fina, fina skarven på första yta av Ellingsen. Och sen dyker den upp där för tack. Ayari. Här borta finns Selina som tar emot. Selina utanför. Skjuter, rappskott och ny räddning för Johansson. Faktiskt unika kvalitet Selina besitter på allsvensk nivå. De har spelat Englund. Det är en ganska lurig skarv, håller det på att stöka till det för gripanden i den här matchen, men här tvingas han till räddning. Ja, lite tusamt där såklart från Leo. Meter någonting till mål. Signalen har ljudit.